Hur identifierar man var vibrationerna kommer ifrån? Är det verkligen bromsskivorna som vibrerar? Och så känner man om det är så att det finns något glapp då. Och det är precis så det börjar. Alltså finns det något mer irriterande än vibrerande bil? Bromsvibrationer och vibrerande hjul. Jag tänkte vi skulle ta och kolla lite grann på det här. Hur identifierar man var vibrationerna kommer ifrån? Är det verkligen bromsskivorna som vibrerar? Nu är vi ute och kör på en motorväg här. Jag ska visa lite grann hur man gör. Bästa sättet det är att först köra bilen i minst 3 stycken hastighetsområden. 30 km, 80 km och 110. Och under tiden man kör, det ska vara helt fin asfalt, det ska inte vara några ojämnheter eller någonting. Då ska man hålla i ratten så här. Man håller med fingertopparna. Belastar ingenting, håller inte emot på något sätt. Och sen känner man om det är så att det vibrerar eller inte i ratten. Eller man känner att det känns någonting i bilen, alltså i ryggstödet eller i stolen. Det ska inte vibrera någonstans. Så är det så att man har vibrationer i stolen eller i ratten när man inte bromsar, då ska man först åtgärda det. Och det vanligaste felet då, det är ju obalans i hjulen eller att man har en fälg eller ett däck som är i obalans. Det måste man fixa först innan man ger sig på bromsar då. Så att bilen ska vara helt vibrationsfri innan man börjar titta på bromsarna då. Så vi börjar helt enkelt här. Nu har vi kommit av på en lite mindre väg. Här kör vi i 30 km i timmen. 30 km i timmen är vanligt att det känns i ryggen eller i sitsen. Om det är så att man har ett separation i däcket eller om man har en ojämn fälg. Här kändes ingenting där. Och när vi då kommer upp i 80 km, man kan prova sig runt 70-80. Det är en kritisk hastighet för både oljud från hjullager och vibrationer. Just 70-80. Här känns ingenting. Man känner ingenting i stolen, ingenting i ryggstödet, ingenting i fingertopparna. Så att där känns det, där verkar det okej. Så här har vi inga vibrationer överhuvudtaget. Och sen ska vi öka hastigheten och kolla högre upp hur den känns där. I en vanlig motorvägshastighet. Och nej, här har vi ingenting. Här är heller riktigt stabil. Välisolerad. Då kan man börja och kolla bromsarna då. Så om vi kör nu i en ganska så hög hastighet, så lägger vi foten på bromsen. Lite försiktigt, bara bromsa ner mjukt. Är det så att man känner någonting i ratten, är det någonting i ratten som vibrerar, alltså minsta lilla i ratten, då har man ojämnhet, då kommer vibrationen ifrån framhjulen. Är det så att det inte kommer någonting i ratten utan det känns istället i sitsen eller i ryggstödet när man bromsar, om det kommer där, ja, då är det där bak. Så det är det bak som man får
börja och felsöka och kontrollera dem. Men jag tänkte ändå visa lite hur man gör för att felsöka vibrerande bromsar. Men man kan också göra så här när man bromsar in. Är det så att man känner någonting i pedalen, alltså man har en pulserande pedal, då kan det också vara så. Är det så att pedalen pulserar men inte ratten rör sig, då är det också där bak. Så att ratten är det verktyget man använder för att känna av bromsvibrationer fram. Och kroppen, stolen och pedalen, där känner man någonting där, så är det där bak som det vibrerar då. Och det kan vara många olika anledningar. Inte bara att bromsskivan är ojämn. Har man en bil som tuggar bromsskivor, man kanske behöver byta bromsskivor en gång om året, då ska jag visa lite olika anledningar som det kan bero på. Så vi ska hissa upp, kanske inte denna bilen, utan vi tar vår 320 diesel, vår bränsletestbil. Den ska vi ta och hissa upp, och så ska vi ta och kolla och se hur bromsarna ser ut på den då. Och hur man mäter och hur man kontrollerar, och framförallt var man kontrollerar för någonting när man har vibrationer. Så här hade vi inga problem överhuvudtaget. Där finns ingenting. Vi har ändå ganska så stora hjul på den här bilen. 20-tums hjul. Ju större hjul man har, desto större blir problemet. Så har man en SUV, så blir den känsligare för bromsvibrationer eller andra vibrationer. Så ju större hjulen är, alltså den ofjädrade vikten, ju större den ofjädrade vikten är, desto större påverkan blir det på själva bilen då. Då förflyttas vibrationerna lättare in i bilen. Det ska vi också titta på. En annan sak som påverkar väldigt mycket nu är ju elbilar. Elbilar har ju gigantiska bromsar. Och anledningen till att de har så jättestora bromsar, det är för att de väger så enormt mycket. Det är ju inte ovanligt att en elbil väger långt över 2 ton. Och då krävs det jättestora bromsar. Men man använder ju i princip inte de bromsarna, utan man kör väldigt mycket regenerering, alltså uppladdning. Och då får man rost på bromsskivorna och man får alla andra möjliga problem. Och bromsklossar som inte härdas på rätt sätt, och ja, det inträffar många ganska så ovanliga fenomen i och med att bilen är så stor och att bromsarna är så stora och att man använder bromsarna så lite. Men vi ska ta och hissa upp den här, så vi åker tillbaka och hissar upp antingen denna eller någon annan bil ska vi titta på. Ja, det blev vår 320 diesel, alltså den som vi kör bränsletester på. Den hängde på lyften, så jag tänkte vi tar och kollar lite grann på ett framhjul här. Så ska vi se. Vi tänker oss att det finns bromsvibrationer, så det är det vi håller på och letar efter då. Och då ska vi titta på några detaljer som skulle kunna påverka det. Alltså inte bara bromsskivan. Rent generellt så kan man ju säga så här då, att det finns alltid vibrationer eller ojämnheter i en bromsskiva. Det finns ingen bromsskiva som är helt spikrak. Så det finns någonting som skulle kunna accelerera och bli mycket större. Och vad skulle kunna påverka detta då? Även om man har en perfekt bromsskiva så finns det alltid lite kast. Alltså det finns en liten ojämnhet. Första är navet på bilen.
Väldigt vanligt att det är lite rost på det och sen när man hänger på den nya skivan så man kanske har bara lite rost och lite smuts emellan och det blir någon 100-dels millimeter och här ute så blir det 10-delar då. Och då kan man få slag i ratten. En annan sak som är intressant att tänka på, det är den lilla skruven där, den håller bromsskivan. Och den har ju ingen uppgift kanske man kan tänka då, men det har den. Så när man skiftar hjul, sommar, vinter, om man inte har den skruven där, då finns risk att det kommer in lite smuts mellan bromsskivan och navet. Så den lilla skruven är ju bra att tänka på att den verkligen finns där. Så glöm inte den skruven där. Vad mer? Jo, och vi pratade ju om pulserande broms. Så vi skulle kunna ha en pulserande broms här. Och var får man en pulserande broms av? Ja, det är oftast ifrån att bromsskivan är ojämn i tjocklek. Så om tjockleken blir varierande, då börjar ju så att säga bromsvätskan att pulsera i systemet och då känner man den ända bort till pedalen. Om det är så att man har glidhylsorna här till oket, om inte de är riktigt smorda eller man har en kolv som sitter lite fast, då gör det att eventuell vibration i bromsskivan förstärks. Så den blir värre utav att inte oket kan röra sig och följa med. Så har man en bil som tuggar bromsskivor och man får byta väldigt ofta, så då kan det vara idé att verkligen kolla upp det här med bromsoket och glidhylsor och så att även beläggen de rör sig fritt, att det är ingenting som är fast så att säga. Vad mer kan man tänka på? Hjullager. Ett taskigt hjullager kan faktiskt förflytta vibrationer in i bilen och det skulle kunna kännas ganska så hyfsat när man kör utan att bromsa. Men när man lägger på lite broms så skulle hjullagret kunna wobbla lite grann. Ett hjullager, det kollar man enklast, förutom oljudet då naturligtvis, så kollar man enklast genom att ta den mellan klockan 12 och klockan 6. Så. Och mellan klockan 3 och klockan 9. Och så känner man om det är så att det finns något glapp då. Normalt sett ska det i princip inte vara någonting alls. Har man någonting sånt, ja då är det dags att titta på hjullager. En annan sak som skulle kunna få det till att fortplanta vibrationer från hjulet in till bilen, det är de stora bussningarna. Detta är ett MacPherson-ben som sitter på denna. Det är en av de vanligaste konstruktionerna som finns. Här sitter i nederkant på triangellänkarna så sitter det så här stora bussningar. Och anledningen till att de är stora, det är för att man vill ha dem mjuka och man vill få bort vibrationer. Om de är dåliga, då kan hjulet börja röra sig framåt och bakåt när man bromsar. Så har man en bil som tuggar bromsskivor, då ska man kolla bussningen och se så att de är schyssta. Detta är jättevanligt på Volvo-bilar, V70 och så vidare. Titta på den stora bussningen som sitter i bakkant. Den flexar ofta jättemycket och man kan åka på och byta bromsskivor helt i onödan när man har en bussning som är helt fladdrig då. Det kan även bero på att man har en riktigt sliten stötdämpare och fjäder. Det är inte heller bra. Då kan små vibrationer, de blir större. Så det vill man inte heller ha. Vi var inne på det tidigare, navet.
Viktigt att navet är rent när man sätter på den nya skivan och att skruven sitter på plats så att inte det kan komma in någon smuts emellan. Kommer det in smuts emellan så förstoras problemet. Samma sak naturligtvis att navet är rent. Här ser man att detta är rostigt. Så här blir ingen riktigt bra styrning. Så detta måste man göra rent och sen så kommer vi till att lägga lite keramisk pasta precis i denna fickan här inne. Man får absolut inte ha någonting här ute. Här ska inte vara den här färgen som vi ser här heller, utan här ska göras rent. Så här ska vara absolut metallrent här. Annars så kan inte krafterna tas upp och risken finns att man sliter av hjulskruvarna då. Hjulskruvarna är också jätteviktigt att man drar dem på rätt sätt. Är det så att man drar dem för hårt eller man drar dem snett. Man pratar ofta att man ska korsdra hjulskruvarna eller hjulbultarna. Och med korsdra så menar man inte att man ska gängpaj, alltså att det ska snedras i gängorna, utan att man drar i ett korsmönster. Så man kanske börjar med den skruven och sen så tar man den och sen så rör man så här då istället. Och det är för att belastningen den ska fördelas på navet då. Och det skulle kunna deformera skivan också om det är så att man inte gör på det sättet, utan man drar det i kors helt enkelt. Vi pratade även om hur viktigt det är att glidbussningarna och att kolven i bromsoket eller kolvarna i bromsoket, att de inte sitter fast. Är det så att man bygger upp värme i bromsskivorna, alltså när man inte bromsar och de ligger på lite grann, då kan man få punktvärme i bromsskivan så att olika delar på bromsskivan blir olika varma. Och med metall, den utvidgar ju sig väldigt kraftigt, och är det så att den utvidgar sig bara på vissa ställen eller mer på vissa ställen än på andra, då deformeras skivan under inbromsningen. Och även det kan man känna som en vibration. Så det är jätteviktigt att bromsarna de går lätt och att de går tillbaka riktigt. Så att de inte ligger på lite grann efter när man har släppt bromsen heller. Så att, och man kan inte känna det bara genom att lyfta upp bilen och snurra på hjulet och det är okej. Utan man måste helt enkelt ta av bromsarna. Man måste ta av glidhylsorna och glidskenorna och ta av bromsbeläggen, och man måste känna lite på kolven. En kolv, anledningen till att kolven inte ligger på hela tiden, det är den lilla gummitätningen som finns i cylindern. Det är den som drar tillbaka kolven bara några hundradels millimeter. Så det är jätteviktigt att den där gummitätningen är okej och att det inte finns någon rost eller beläggning, för då funkar inte det systemet. Jag tänkte vi kunde kolla även på den här, mäta om kastet på den här bromsskivan på denna bilen då. Och då tar man helt enkelt en indikatorklocka och så sätter man den på fjäderbenet. Och så på det sättet. Och sen så kan vi se här hur mycket den rör sig. Den låg inte riktigt dit, ska vi se. Här ser man att här har vi lite kast i denna. Denna har ju slitsade skivor så den hoppar ju till här dessutom. Slitsningarna tog jag upp i en annan video. Anledning till att man har slitsar, det är för att rensa bromsskivorna eller bromsbeläggen så det blir rent. Det tar även lite gas. Denna har ju också borrade, men de är inte genomborrade. Det är också en rensande funktion. Det tar även bort gas. Den gas som bildas när belägget blir varmt.
Så att det är jätteviktigt att se till så att man har, ni som inte har kollat på den videon förresten, där vi kollar på bromsskivor, vad det är för skillnad med slitsade och solida och borrade och olika mönster på slitsarna och så. Gå in och kolla på den, för jag tyckte själv det var rätt så intressant när man sätter sig in i ett ämne lite sådär extra. Så detta är också ett sätt som man kan göra för att kolla. Här hade vi ett slag på, ja, jag skulle säga att mindre än en tiondel. Får man över en tiondel då är det nog lämpligt att plocka av och så göra rent och kolla så om man kan få bort den där tiondelen då. Man kan även mäta tjockleken på bromsskivor. Den angivna minimitjockleken brukar stå på bromsskivan här. Här är detta då. Här står den på här då. Men där har vi en angivelse också. Och sen så finns det en minimiangivelse också i bilens verkstadshandbok. Så att man inte kör med för tunna bromsskivor. Också väldigt viktigt. Så en annan sak som gör att man byter bromsskivor, det är ju naturligtvis rost. Och rost kommer ju utav att man inte använder bromsarna. En bromsskiva som alltid används, den rostar aldrig. Men vanligen så kommer det kanske, om man har låtit bilen stå, ett typiskt exempel, man åker iväg på semester kanske en vecka. Och då rostar ju skivan utom där belägget ligger. Och efter det så får man bromsvibrationer då. Eller om man tvättar bilen och man använder kanske till och med frätande syra till fälgarna. Och då rostar det ganska så kraftigt. Då måste man måste skölja jättemycket vatten för att neutralisera syran. Och man måste bromsa ut och köra en runda och bromsa. Känns kanske lite sådär när man har en nytvättad bil och ger sig ut och bromsa och ut och köra direkt när den är så ny och fin och blank. Men man måste få bort vätan ifrån bromsarna. Annars så blir det här, den är tydligen tvättad ganska så nyligen, så man ser att bromsskivan är flammig. Och det är precis så det börjar. Här ser man, har vi ett matt område hela vägen runt där, och sen så här är det blankt. Så den måste man ut och bromsa till så man får bort den ytan så att inte det ser ut på det sättet då. Då håller bromsskivorna mycket längre. Hoppas ni gillade det här. Tveka inte och skriv vad ni tycker och vad jag har missat. Jag har säkert missat någonting, men skriv era erfarenheter och vad ni brukar göra och vad ni har varit med om. Och är ni så att ni är mekaniker eller så skriv gärna vad ni har varit med om också. Det är jättekul att höra. Och hur ni brukar göra när ni felsöker bromsar. Så, och till dess så ha det så gott och missa inte att prenumerera och gilla den här videon. För har ni kollat så här länge, då måste ni ha gillat den, eller hur? Ha det så gott!